Tjena som anställer Terrios och välkommen till min singleplayer Let's Play. Jag har redan genererat den här världen för att när jag spelade in när jag gjorde världen så bara följ hela tiden. Så jag gjorde den här världen och nu spelar jag in efter jag gjort den. Men jag har inte gjort något på den här världen förutom att döda en ko så jag kunde få lite liv. För att få lite hunger. Men annars har jag inte gjort någonting på den här världen. Så den är helt ny. Och ja. Och vi har också snart nått 50 prenumeranter. Vi ligger på 24 just nu när jag spelar in den här. Jag vet inte om det är annorlunda för er eller något sånt, men förmodligen inte, för ja. Förmodligen inte. Åh, jag har varit inte hungrigad. I alla fall så ska vi köra lite snabbt här, fixa ett svärd. Innan det blir mörkt. Ska ta lite kycklingar. One shot kill. Nej, men ja. Snart 50 prenumeranter och då kommer specialen upp. Och jag har fått jättemånga roliga och äckliga förslag på min Hunger Games-video vad jag ska göra i den. Tack för all förslag. Jag hade tänkt att jag ska göra en video sen där ni får rösta på de som jag tyckte lät bäst. Så ja, den videon kommer ut sen när vi ligger på 45 prenumeranter tror jag. Så det är bara en prenumerant till, sen kommer den videon upp. Och då kommer ni också få se mig i den videon, kanske. Jag vet inte. Det är vad jag tror, för att jag vet inte vad jag ska, om jag ska spela någonting i den videon. Kanske är, har jag inte bestämt mig än. Den här pumpan måste vi bara ha. Jag kan bara så as med han pumpa. Sådär. Nej, det var oskönt. Trabbet. Åh, jag vet inte hungrig. Bat. Nej, jag vill inte vara i snow biome, så vi går tillbaks hit. Det känns som vi behöver lite mat nu. Jag ska dra och fixa ett hus också, hade jag tänkt, i den här Let's Playen. Kommer inte vara så snyggt eftersom jag har typ 10 minuter på mig att göra det. Men var ett litet shelter inför natten. Tralalala. Så ja, jag kommer inte ihåg vilket håll jag kom ifrån, men vi springer till något ställe som är nära en cave eller något sånt. Det ska vara nära vatten. För det är A som har ett place nära vatten. Tycker jag i alla fall. Så nu ska vi hugga lite sten. Jag sätter på lite ljud så det blir mysigare att kolla på den här videon. Ännu mysigare. Så man hör kycklingarna och allting i bakgrunden. Så jag undrar vad jag gör nu, så ska jag fixa stone sword, shovel och ja, lite basic stone tools. Där. Förlåt om ni inte ser någonting här nere. Men nu gör ni det. Okej. Det där räcker till alla tools. Gjorde jag det. Så där. Ett sword. Här kyckling. Vi kör en ho, bara för att det är så jäkla coolt, så. Ja, i alla fall. Nu, bara för att ta lite mysigt så kör vi sådär. Vackert det blev. Nej, men nu ska vi gräva ut lite här och jag glömde göra en axe. Sådär, ja.
Och anledningen, eller inte hela anledningen, men mest att för att jag gör den här Let's Playen själv är för att online inte funkar och jag vill lägga ut en ny video för att det är så sjukt kul att se vad ni kommenterar och få respons av er. Så det är skitkul att lägga ut videos och det är därför jag gör den här. Jag tänkte att jag ska inte ha mindre än 2 videos i veckan. Jag vet inte hur det kommer gå i längden, men ja. Hittills får jag väl säga att det här gått helt okej. Nej, den får vara lite utanför huset. Det håller på att börja bli kväll. Inte så nice. Inte så nice. Och ja, klaga inte på att jag bygger fult för jag har typ ingen. What the fuck? Jag hatar den i Minecraft 4, jag blir så jävla rädd. ja, klaga inte på att jag bygger fult för en Let's Play borde inte vara längre än runt 10-20 minuter och jag brukar hålla mig till 10 minuter, 10-12 minuter. Så jag har inte så lång tid på mig. I alla fall, vad smalt huset blev. Det var inte så bra. Inte så bra byggt, Hugo. Inte så bra. Nej, jag vet inte. Jag vet inte hur mycket trä jag måste ha. Jag fixar ännu mer. Och jag kör på normal för er som undrar. Så det kommer komma skitmycket mobs den här natten. Och jag är inte beredd på det, ska ni veta. Jag har alltid hört stone sword och ett äpple. Åh, skellbro. Gonna take you out like a boss. Var är du? Där är du. Är du? Ja. Aha. Jag blockslår på en skellbro. Skellbro. Jag vill ju ha ben så jag kan göra bone meal så jag kan göra vete. Ja, i alla fall. Får vi hugga lite mer trä. Hur mycket har du vuxit då? Fortfarande en liten bebis. Hur mycket? Okej, jag har ingen mycket sten. Hoppas ingen creeper kommer och fuckar upp mitt hus just nu. Var är den här creeper? Okej. Nu måste jag hålla A som utkik. Jo, det var en creeper. Vart är det? Vart är det där? Jag vet inte om det är en creeper eller om det är ett träd. Det som är så läskigt. Och den här har byggt ett träd på, jag. Okej, det här huset får vara litet för första videon. Jag kommer definitivt göra ett bättre och snyggare hus i senare Let's Plays, men det här är det som ni får stå ut med nu att kolla på. Så ja. Måste hugga ännu mer. Pickyxa. Ja, vi får köra en vanlig wood pickyxa. Ja, nu gör vi en. Var det jag som gick eller hörde jag någon annan som går? Nej, det var du. Det var du. Vad är du där? Vad gör du där? Hur mår du? Okay. Och hur ska jag få någonting att grilla med nu är min fråga. Jag får fixa lite sån där kol. Sådär. XP.
Zombie. I need your food. Okej, det var lite lag. Jag ser inga skeletons. Det är mig väldigt deprimerad, ska ni veta att det gör. Och varför gjorde jag kol? För att jag skulle kunna grilla kyckling. Alright. Men jag tror jag får avsluta den här videon här. Eller kanske inte. Jag ska avsluta den snart. Tack för att ni kollade på den här videon och hoppas ni gillar min nya Let's Play. Och fortsätt vara grymma. Och ja, kommentera, gilla och prenumerera och allt sånt där som ni är bra på att göra. Så ses vi i nästa video. Hejdå!